Det här är Inspiron 2350, en ny Altea-dator från Dell som ser ganska så slimmad och diskret ut. Vänder vi på den så här så har den en riktigt tunn ram och själva skärmen innehåller inte datorn utan det är bara en skärm. Lite tjock kanske för att vara en bildskärm bara, men den har också pekfunktion så vi kanske lägger till lite grann på millimeterna där. Men själva datorn sitter alltså nere i den här foten. Som då innehåller allting från högtalare fram till själva processor och grafik och minne och så vidare. Och runt om hela sitter det också ett gäng kontakter av olika slag. HDMI in, HDMI ut, ett gäng USB-portar och så vidare. Den kör Intel Core i7, en fyrkärnig sån som har riktigt bra prestanda. Och ett AMD-grafikkort som kanske inte direkt konkurrerar med bra spelgrafik, men som är lite bättre än Intels inbyggda i alla fall. Och så har den 16 GB minne och 1 TB hårddisk. Så att det är ett ganska så kraftfullt paket, åtminstone för den som ska ha den som skrivbordsarbetsdator. Kanske ingenting att spela spel på eller så. En sak som vi oroar oss lite grann också för att den inte riktigt är helt optimerad som ska vi kalla för mediadator, för att den har en lite tråkig skärm för det med lite mörka färger och själva högtalaren här som sitter i är inte direkt någonting särskilt imponerande. Men den är en alldeles utmärkt kontors- och jobbdator skulle vi säga. En liten kul detalj är att någonting som inte särskilt många Altea-datorer har är att den faktiskt har höj- och sänkbar skärm. Du kan trycka ner den här ända ner till bordsytan så. Eller som sagt, med lite god vilja, den är lite seg den här skärmfoten, höj upp den så där högt. Och sen kan du också vinkla den bakåt så att du kan lägga hela skärmen ner så här. Det är något som jag har sett på lite på rätt många nyare Altea-datorer att man kan göra så här med skärmen. Riktigt varför har vi inte riktigt kommit på än, för att det finns inte särskilt bra appar eller program som utnyttjar här. Man skulle kunna tänka sig att typ spela airhockey eller någonting på den. Men det är ungefär allt just nu. Kanske är det något som dyker upp i framtiden om det här blir en mer vanlig typ av dator. Det dyker upp lite smarta program som vi kan utnyttja det. Men för 10 000 är det fortfarande en riktigt bra och vi skulle säga faktiskt riktigt prisvärd liten dator för framförallt hemmakontoret eller på jobbet.